Hej på er allihopa, det var TV Team Sweden här igen med er en söndag förmiddag med min första gäst på min kanal, Håkan Bergmark. Välkommen! Tusen tack, Tim! Jag har fått en del frågor från de som tittar på min kanal som inte är ännu prenumeranter på din kanal och Christers och XTV, och det ska vi såklart ändra på, men kan vi börja kort och bara berätta vem du är för de som inte vet det? Jag jobbar ju med politik på fritiden. Driver ett litet parti som inte har finansiering som heter Partiet Populisterna. Vi kommer att samarbeta med andra inför valet nästa år i ett valsamarbete som vi inte riktigt har färdigställt hur det exakt ska gå till. Men det kommer att gå under smeknamnet Knapptryckarna. Och syftar till att alla mindre partier går ihop för att ha en chans att få riksdagsmandat. Och vi anser ju allihopa att dagens regering är förkastlig och kör Sverige i rekordfart mot avgrunden. Och att det måste till ett utbyte i riksdagen, precis som det behövdes 1991. Mm. När Ny Demokrati rasade in i riksdagen på 6 månaders tid. Så det är möjligt. Så det är väl, ja, i övrigt, jag är gammal dykare och militär officer. Så vidare, numera civil sjökapten och bor på min båt sommartid. Så det är väl kort om mig. Okej, ja, det låter intressant. Jag har ju följt dig nu länge på din kanal. Den heter den bara ditt namn, Håkan Bergmark, eller är det Kajutan som är namnet på kanalen? Nej, det är Håkan Bergmark bara. I brist på fantasi. Okej. Men det är bra. Men jag har ju då, på min kanal har jag tagit upp mycket det här fönstret mot Malmö och beskriver hur det ser ut här i Malmö och hur utvecklingen har varit. Jag tänkte börja där och sen komma in på ett samtal jag hade med en SD-anställd som avslutning här. Ja. Jag cyklar omkring mycket i Malmö. Du kanske har sett en del av mina avsnitt och även ja, jag har sett alla dina avsnitt, Tim. Det väcker ganska goda minnen eftersom jag har bott i Malmö under några år. Dels på början av 80-talet när jag läste i Lunds universitet. Men då bodde jag i Malmö för jag hade ingen möjlighet att få studentbostad i Lund. Så jag var Malmöbo redan 1982 till 84. Och sen bodde jag i Malmö 94 tror jag det blir också, Docentgatan ute där, vad det nu hette, Professorsgatan, Docentgatan och så vidare, Fosie. Och Ribban var ju mitt favoritställe, och åka rullskriller och cykla och bada och greja. Det var fantastiskt i Malmö på den tiden. Härligt, då är det samma områden som jag beskriver nu för tiden då. För Ribban, där tar jag mina promenader och jag cyklar eller kör bil ner dit här från Södervärn där jag bor nu. Och det var det jag tänkte fråga dig lite grann om, hur du ser på dina favoritområden i Stockholm. För här i Malmö så har det totalt fallit för mina ögon. För att jag anser inte att jag ska behöva se det som jag ser och upplever när det gäller kriminalitet, droger och annat. Det är ju den biten som är dålig så att säga för hela Sverige. Men bara som ett exempel här om dagen, när jag var på stranden, så fick jag se någonting som jag trodde jag bara skulle få uppleva i muslimska länder. Det vill säga att kvinnor med burka, niqab och stora sjalar och hucklen badade med sina små flickor i havet med kläderna på, och barnen, flickorna, hade också kläder på. Och den bilden när de sitter och pratar arabiska på stranden och gubbarna sitter där och röker, det liksom har blivit så stort i Malmö nu att jag känner inte igen min stad. Vad säger du om det, om jag ställer det som en fråga, plus att hur det ser ut i Stockholm då, motsvarande i dina områden? Ja, alltså nu är det ett tag sedan jag var i Malmö. Jag var förra sommaren nere i Sösala på en konferens, och då upplever man mig fortfarande det gamla idylliska Skåne. Malmö har jag bara besökt på genomfart de senaste åren och har egentligen ingen uppfattning om det du kan redogöra för. Men om man säger Stockholm, där jag nu har bott närmare 18 år, så är kontrasterna extrema ur ett historiskt perspektiv. Och man kan ta en observation.
den här båten jag har, den ligger i Huddinge kommun, i Mälaren. Och säg en kilometer ungefär ifrån Fittja centrum. I båtklubben så är det en hel del invandrare också, mest östeuropeer som har båtar. Fantastiska, skötsamma människor, ofta med egna företag. Du knallar 15 minuter upp till Fittja centrum, så är det så att då är du i Mogadishu. Det är knarkhandel öppet på torget. Det är alltid polispiketer där. Det är alltid bilbränder någonstans här i närheten. Senast i förra veckan så brann det bilar, det finns bilder på det, i Hallunda, som också är närheten av det här området, alltså södra Stockholm, Norsborg. Det är enormt mycket skjutningar, det är blåljus hela nätterna. Det var därför jag gick och stängde luckan nu, för jag har på motorvägen härifrån. Ja. Och det är sirener, det är ett lågintensivt inbördeskrig i förorterna runt omkring Stockholm. Både södra, norra, östra och västra delarna. Kanske minst i de östra delarna, för där har du Nacka och lite mer välbärgade områden. Men Vällingby, Rinkeby, Järva. I norra delen där jag bodde 16 år i Akalla Kista. Där var det ju, jag hade balkong så jag såg ner mot Husby från min veranda. Och det var ju, det lös ju varenda natt. Det brann och det var skottlossningar, det pangades överallt. För det här började redan 2011-2012, den här utvecklingen i Stockholms förorter. Ja, det är samma. Jag är ju uppväxt, som du har hört, i Jordbro när jag var 10 år uppåt. Och Brandbergen och Jordbro, det är väl lika snyggt som Rinkeby och Tensta nu, vad jag förstår. Ja, det är likadant. Jordbro, Västerhaninge och så vidare. Det är totala kaosområden. Precis som alla andra förorter. Men det är så synd. Det är synd. Jag älskade Jordbro, Västerhaninge, Tungelsta, handeln och det hela det området. Vi hade aldrig några problem där fram, vad kan det vara, är det 10 år sedan som det bara blir riktigt värre, men det har ju krypit på sedan 20-25 år. Ja, exakt. Och jag är ofta och jobbar, eller ofta då och då, i handeln, Västerhaninge och så vidare, och ett annat närliggande centrum till mig här sommartid när jag är i båten, det är Skärholmen. Just det. Och Skärholmens centrum inomhus, det är en inomhusdel och en utomhusdel. Inomhusdelen ser som vanligt ut med din sko, Hennes och Maurits och det vanliga, va? Och det är hucklen överallt som inte köper någonting utan går omkring och drar barnvagnar hela dagarna. Caféerna är välfyllda med kostymklädda kulturberikare som fördriver sina dagar där. Medan utomhus, så jag tänkte att jag skulle göra en film där, men jag vågar inte filma för att bli angripen av olika människor. Det är alltså bara arabiska butiker, finns ingenting där. Jo, Pressbyrån finns mitt i alltihopa. Men går du in där och ska köpa en grillad med bröd, så får du frågan, ska du ha den grillad med bröden, va? Ja, exakt. Vi har inte, vi har halal. Okej, så det är Pressbyrån i Skärholmen. Det är precis som att vara utomlands, fast om man åker till Istanbul så är det mer ordning och reda där än vad det är i Skärholmens centrum. Så illa är det. Jag har ju också erfarenheter från Istanbul och ska åka till Turkiet snart. Jag har ju släkt där som har hotell och så vidare, eller har haft i alla fall, och det är jättetrevligt. Och då tar man ju den kulturen och det landet dit man kommer, och det är så jag tycker det ska vara. Svenskarna som bor där och har hotell och annat, de försöker inte göra det till lilla Sverige, definitivt inte med våld, för det hade inte funkat en vecka. Jag har själv jobbat i Bredängs Sätra industriområde, var mycket på dem fram till 89. Jag jobbar på gamla svenska dörr, Swedor, som låg där med Marbodala. Det går ju inte att känna igen idag. Och här i Malmö då så har jag ju märkt att de här fina gatorna som Bergsgatan, Södra Förstadsgatan, alltså det är inte lönt att vi pratar om Sevedrinkeby, Krokstäck och Holma, för det är andra länder helt och hållet.
Men nu ser jag något som jag inte trodde jag skulle få se. Att Malmö kommunala bostäder, MKB, bygger höghus, eller högre hus, 5, 6, 7 våningar i Limhamn, där de bara fyller nya invandrare som får hyran betalad av socialen, så att MKB är jättenöjda, för de kan aldrig få en försenad hyra. Och folk som bor i Limhamn, som satsade stora pengar på att köpa dyra lägenheter, de är helt förtvivlade, för de ser nu hur det sprider sig dit. Mer och mer det jag kallar sopsäckar, mer och mer hycklen, mer och mer våld på gatorna. Så mycket poliser, sirener, ambulanser, brandkårar för brinnande bilar. Det har aldrig funnits där. Vad gör vi åt det här? Nej, men alltså, jag hade ju när jag bodde i Malmö en del välbärgade kompisar med bra jobb som hade bostadsrätter i Limhamn. Om vi säger, även på 90-talet så var ju det lite Malmö, ska vi säga, Djursholm-liknande stämning. Lite folk som hade en bra bil och ett bra jobb och bodde där, för det var tryggt och säkert. Men då beskriver ju du det på ett annat sätt just nu. Och det är det som Vellinge och Höllviken och Falsterbo, Skanör, kämpar emot nu hela tiden, att det inte ska bli någon sån här invandring dit. För att jag ser ju då den här frågan som man ofta hör, det finns snälla muslimer och trevliga muslimer. Det är väl ingen som pratar om de som är goda, men med det goda kommer det dåliga, eftersom vi inte vet vem som är vem. Och det var ju det som, jag höll på att säga, min vän Trump säger när han snackar om the people. Var det inte en tonårstjej här nyligen som skulle åka taxi till Höllviken från Malmö, som blev våldtagen i bilen av chauffören? Hon var 16 år bara. Och jag har sagt till alla tjejer i Malmö, Höllviken, Vellinge, Falsterbo, det området. Jag bodde i Västra Värlinge, hade en skånelänga på 90-talet där. En by mellan Trelleborg och Vellinge. Och var ju då närmast, var ju då Vellinge eller Falsterbo eller Höllviken. Det var ju idylliskt på 90-talet. Början 90-talet. Hur bra som helst. Det är du med, men jag menar att det kryper ju, va? Och det är det jag menar. Men alltså, jag säger till alla, min egen lilla Anna, liksom, du sitter bara i baksätet om du åker taxi själv. Egentligen vill jag inte om du ska åka taxi själv alls. Och det som man ser här, det är att Mellanöstern-människor, de flyttar in mer och mer, de tar över. Jag vet hur det fungerar nu, jag visste inte innan. Men de har de här källarmoskéerna, de har en plan, de har en ritning över vilka områden där det finns gamla damer som har frisörer, där det finns äldre som har en tobaksaffär, etc. etc. Och de köper upp och sen delar de ut det. De har kölister. Vem vill ha en falafel där? Vem vill ha en kebab där? Och så sprider det sig. Och det finns, även om de här vanliga människorna som bor här, så vill säga de vanliga mellanöstermänniskorna, kanske inte är insatta i det här, de är inte delaktiga i det här dagligen. Men det finns, de är ju toppstyrda. Att de bor och är fria och kör taxi och jobbar, det är en sak. Men detta är styrt, och våra politiker är fullständigt främmande, tycker jag, för vad som händer här. Speciellt den här regeringen. Ja, det är sant. Det genomsyrar hela Sverige. Och som sagt, jag la ju upp en video här alldeles nyligen där jag intervjuade Fritjof Persson, som har varit i Västerbotten igår och kört en demonstration och ett samtal med folk där. Just den lilla kommunen blev nekad en industrietablering som skulle ge 2000 jobb i en mindre kommun i Norrland. Och han reagerade på att det dök inte upp så mycket folk, och framförallt så hade han bjudit in kommunalråden och så vidare. De var tydligen kommunikativa, de hade svarat på hans samtal, men de kom inte. Och för att de borde ju stå och skrika högljutt över just den här frågan är extremt viktig, förlåt att jag glider in på den. Men energiförsörjningen i Sverige är hotad av den här regeringens politik, där man utan att ha en plan B stänger kärnkraftverken och tror att det ska gå med vindsnurror. Och industri efter industri, och väldigt mycket i södra Sverige, i Skåne och den regionen, så får man inte etablera. Laholms kommun hade liknande problematik med en industrietablering som fick tackas nej till för att det inte finns elförsörjning.
Och det ryktas också, jag vet inte om det är sant, men det framkom i alternativmedia att vissa tåglinjer i södra Sverige får köra på halv fart för att de inte ska spräcka kraftnätet. Mm. För det är underdimensionerad krafttillförsel i hela S4 som är kraftnätsregion söder. Sen S1 är längst upp i norr. S2 mellan Sverige, S3 Mälardalen och S4 södra Sverige. Och i S4 så råder det elbrist och importen av brun el ifrån Sydeuropa eller norra Europa ska jag säga, Polen, Tyskland, är begränsad också. För de håller på med samma idioti i Tyskland framförallt. De stänger alla kärnkraftverk. Förlåt att jag gled in på det ämnet. Nej, det är helt okej, för att jag köper samma sak. Jag frågar mig varje gång jag är nere på stranden varför Barsebäck står där helt oanvänt när det inte skulle ta så lång tid att starta upp, vad jag har hört. Jag skulle vilja... Nej, det ligger i malpåse, så det är några veckors period att starta upp skiten igen. Eller skiten, det är alltså helt nödvändigt. Det är världens modernaste kärnkraftsreaktorer som står och dammar. Ja, och vi betalar snart 20 spänn liten soppan och allt sånt blir bara dyrare. Och nu ska de förbjuda bensinmotorer snart. Och det går inte att ladda någonstans. Folk som köper elbilar får ingen ström. Jag vet inte, det här är tokigt. Men jag har ju då träffat en dam som jag känner i 50-55-årsåldern. Hon vill vara anonym för att det kommer att förstå mina frågor. Varför hon vill. Men hon är inte jättetoppen. Hon är ganska högt upp i SD. Hon jobbar här i Malmö och hon har insikt i partiet. Hon säger att jag får gärna ta upp det här, men jag får inte nämna hennes namn. Men det här har att göra med alla kommentarer från folk som pratar om AFS. Och det har att göra med alla kommentarer nu om att Jimmy skulle ha sagt saker gällande Polen, Grekland. Och vad händer i SD och vad görs? Och jag skulle vilja ställa dig en fråga med tanke på vad hon svarar mig. Hon svarar mig så här. Hon håller inte med om allt som händer i partiet, men hon menar på att det finns en strategi. Den strategin är att de måste få bort den nuvarande regeringen och då kan de inte göra någonting annat än att försöka samarbeta så mycket som möjligt med KD och Moderaterna och lägga sig i vissa frågor och göra vissa uttalanden som de egentligen inte står för, men de måste för att de tre ska ha en chans att komma över 50%. Det var det ena svaret jag fick. Det andra svaret jag fick, absolut tycker Polen och Ungern är föredömsländer, men de kan inte säga det rakt ut eftersom det finns så pass mycket valfusk och annat när det gäller liksom åt det hållet som inte är lika demokratiskt som här, menar de på. Därför kan de inte säga vissa saker, för de kan missa väljare som är nära att gå till SD men som skulle hoppa av om de är för extrema. Likaså till slut här, varför vi inte blir inbjudna till Riks och de här typerna av kanaler, för vi måste räkna som extrema och AFS-anhängare och då funkar inte det med deras strategi. Det var de svaren jag fick av henne. Hur kommenterar du dem? Ja, men alltså det är precis, jag förstår exakt den strategin. Och den är rent politiskt taktisk. Att precis som hon svarade eller som du säger, så man är ju brunsmetade som sverigedemokrat till att börja med av mainstream media. Och det försöker man till varje pris undgå. Och det gör man ju av valtaktiska skäl. Jag skulle vara jätteglad om Sverigedemokraterna blir största parti. Tyvärr så vet jag att om, vilket opinionsmätningarna tyder på, MKDSD får majoritet, det vill säga över 50% vid nästa val, ja men då blir Ulf Kristersson statsminister. Det var likadant när Torbjörn Fälldin blev statsminister. Då var Moderaternas största parti, men då frångick man parlamentariska regler utan att tveka och gav ett mindre parti statsministerposten och flest ministrar. Och det blev ju också en katastrof. Det var ju den första borgerliga katastrofen vi hade i svensk historia när Torbjörn Fälldin blev statsminister. Han var ju fullständigt inkompetent. Och en trevlig figur i och för sig, va? Men han kunde ju ingenting. Och det kommer att ske samma sak, att SD, KD, M blir största block. Och så utser man Kristersson till statsministerposten. De får flest ministrar, fast de inte är största parti. Kommer att bli så.
Och då händer ingenting. Och då återgår jag till min argumentation. Man måste rösta på partier som idag inte befinner sig i riksdagen. Det enda sättet. SD kommer att bli största parti i alla fall. Helt klart med den taktik de kör. Som du var inne på. Att brunsmeta Ungern och Polen lite grann. Jo, men det är för att bli PK. För att de står och väger och fortfarande tror på att SVTs propaganda säger att SD är nazister. Så kanske de inser att det inte alls så. Utan det största nazistpartiet vi någonsin har haft i Sverige, det är Socialdemokraterna. That's it. Men om jag ska spela djävulens advokat lite, bara för tittarna. Tror du inte att, eller vad menar du när du säger att de blir största partien då? Så du tror inte att alla som röstar på AFS och andra mindre partier, att det tar så mycket så att det förstör för SD då? Alltså det finns ett problem med Alternativ för Sverige. Och det är Gustav Kasselstrand. Han är fullständigt färglös. Vi har närmat oss honom flera gånger. Artigt. Christer fick med honom på Svexit TV. Det var jag förvånad över, men det var jättebra. Det är inget större fel på Gustav Kasselstrand, men han är en politisk broiler. Och har inga, han är universitetsutbildad nationalekonom, det vill säga han är fullständigt felutbildad. Han vägrar att ta upp fractional reserve banking-problemet, som han borde göra. De har valsedlar, de har finansiering, precis som Medborgerlig Samling, som är ett fullständigt onödigt parti. Det är Liberalerna light, inget annat. De har en del bra saker i partiprogrammet, men de är EU-vurmare och de tycker att globalism är bra. Alternativ för Sverige tar inte hård nog ställning för att komma in i riksdagen på egen hand. Jag tror inte på det, trots finansieringen, trots valsedlar och alltihopa. De kommer inte in i riksdagen. Aldrig i livet. Det är min gissning. Det alternativ som är, och då ska man titta på opinionsundersökningar. Då ställer man frågan, vilket parti skulle du rösta på om det var val idag? Och så får du välja på Sjuklöven plus Sverigedemokraterna. Du får aldrig välja Alternativ för Sverige eller ett annat parti. Till exempel Frihetssverige, Populisterna, Landsbygdspartiet. Det finns 365 registrerade politiska organisationer i Sverige. De dyker aldrig upp i opinionsundersökningen. Då står det övriga partier 1,7%. Ja, men det är klart, om du inte får frågan, vad ska du svara? Exakt. Okej, men man, till slut då, för att det inte blir för långa som Christer säger, så frågar jag så här. Om vi bortser från Fälldin-debaklet, tror du inte då, om vi bara stryker det här med mindre partier just bara för den här diskussionen, alltså avslutningen menar jag i diskussionen. Om då vi säger att SD blir största parti, KD och Moderaterna bildar regering, vi slipper L, vi säger att de tre klarar 50, så blir Kristersson statsminister. Men skillnaden på Fälldin och Kristersson är den inte ändå, enligt mig, eller vad jag hoppas och tror, att de har ju faktiskt gått ut, både Ebba och Ulf, och sagt att vi ska stänga gränserna. Vi ska, åtminstone temporärt på lång sikt, stoppa invandringen. Vi ska ordna med utvisningar för de som ska utvisas. Vi ska fixa strängare straff, en bättre polis, mindre brottslighet på gatorna, bättre för de äldre, sjukvården ska gynnas och det ska inte få vara islamism på gator och torg. Om då inte SD får mer inflytande än ex-ministerposter, men om åtminstone kan pusha och trycka och vara med så kallat i regeringen, är det då inte bättre än det vi har nu i alla fall? Ja, det är absolut så. Och det tror jag kommer att ske. Och jag menar, Ulf Kristersson i grund och botten, han är också en politisk broiler. Va? Han har aldrig haft ett riktigt arbete i hela sitt liv. Så det är det som gör att jag inte litar på honom. Men både du och jag har ju varit aktiva inom Moderata ungdomsförbundet, om jag förstod dig rätt. Jag var ju ordförande i MUF Västerbotten under några år på slutet av 70-talet. Och jag satt i skolförbundet, vad den hette, Moderata skolungdomsförbundet, som sekreterare. Jag har träffat Carl Bildt, jag har varit på konferenser med moderata organisationer. Slutet av 70-talet i min gymnasieålder, jag är så gammal.
Och jag hoppade av när jag träffat Carl Bildt första gången, för jag insåg att den mannen är en globalist och en dåre. Då lämnade jag Moderata ungdomsförbundet, punkt slut, och blev militär istället. Och ägnade mig åt att försvara Sverige istället för att hålla på med politik. Men om man säger så här, min slutsats är att blir vi inte av med Miljöpartiet och Socialdemokraterna i regeringsstyr, då finns det ingen framtid kvar för Sverige överhuvudtaget. Nej, och jag tittar ju också på var jag ska flytta utomlands, för att det är ju så, till slut måste man fly om man inte vill, om man inte orkar till slut, va. Jag är så van vid att bo i Karibien och framförallt i Florida, så jag jobbar ju på den planen. Skulle gärna vilja ha en bas i Sverige. Jag var inte aktiv medlem i Moderaterna. Jag var så här vanlig pappersmedlem, när man betalade in hundringen och var medlem, och jag röstade på dem hela vägen fram tills den sista gång, alltså sista valet där Reinfeldt fick sin andra mandatperiod. Då röstade jag på SD för första gången. Och jag röstade SD tre gånger från att ha röstat moderat. Jag röstade första gången 1978 i mitt valdistrikt i Västerbotten på Moderaterna. Då var jag en röst av 2583 röstberättigare i det valdistriktet. Det var en röst på Moderaterna, det var min. Sen var det två röster, för det fanns två bönder i valdistriktet på Centerpartiet, eller Bondeförbundet. Och det fanns fyra röster på Liberalerna, eller Folkpartiet som det hette då. Resten var 18% vänster och resten sossar i mitt valdistrikt. Så där är jag uppväxt i den andan. Men jag läste Dagens Nyheter redan som knodd och bildade mig en helt annan uppfattning. Och jag vet att, fast mina föräldrar talade aldrig om var de stod politiskt, men jag vet att två av rösterna på Folkpartiet var mamma och pappa. Okej, okay. Jag skulle bara avsluta från min del och säga att jag träffade Carl Bildt nu på USA-valvakan i SVT-studion i november. Och med tanke på att flera stycken kallar Kristersson för skallerormen, så är jag benägen att hålla med. För att när jag satt i det där green room och pratade med Ronny Berggren, vars bok jag läser upp nu på min kanal, Donald Trump. Ja, jag har inte hunnit titta på den. Nej, det är kul att läsa den faktiskt. Det är roligt och härliga kommentarer till. Ja, men han är ganska påläst, Ronny. Ja, han kan mycket om USA och republikanska, den delen faktiskt. Och, han kan framförallt hela författningen och hela systemet. Ja, väldigt. Och jag läser nu kapitel för kapitel ur hans bok och lägger på min kanal. Det är en rätt trevlig grej faktiskt. Men där märkte jag att Carl Bildt sitter direkt i green room med en kaffe i handen och snackar skit. Och Mattias Karlsson heter han väl, när han var inne och debatterade med Mona Sahlin. Och då är frågan, hur mycket styr Carl Bildt över Moderaterna fortfarande? För att om han ligger bakom någonting, då kommer inte han att föreslå att Ulf ska på något sätt lägga sig för i stort sett någonting som Jimmy kommer med. Nej. Ja, det är sant, och det är en annan uppfattning. Jag träffade Carl Bildt förra året, vi var utanför riksdagen. Inför det högtidliga öppnandet förra året i september. Och vi stod där och hade lite skyltar och tyckte att regeringen är idioter. Då kommer Carl Bildt gående och han kände igen mig. Och så sa jag, vad fasen gör du här? Det är ju riksdagens högtidliga öppnande. Ja, jag har nyckeln, sa han. Okej, hej då. Han springer runt i riksdagskorridorerna fortfarande, ska du veta, och styr och ställer. Ja, det är farligt det där, men jag kan inte se Malmö falla längre i mitt fall, och jag känner att vi måste få bort den här regeringen. Det är första steget, så får man ta nästa steg sen och se om Jimmy kan bli statsminister 28 eller 32 då, om han orkar så länge. Men du är ju borgmästare i Falafel City, Tim, så att det är bara att ta tag i sakerna. Jag får börja arbeta ordentligt på den saken, ja, precis. Tack så jättemycket för att du ställde upp på min kanal. Och alla ni som ser det här, glöm inte att prenumerera och dela det här avsnittet och alla andra avsnitt. Prenumerera på Håkan Bergmark, nu morsan och Tommy och alla ni andra. Och prenumerera på TV Team Sweden. Alltid jättekul att se när du spyr lite galla på faktum. Det är perfekt. Jävligt. Tack så mycket. Hoppas vi kan köra någonting igen. Det tycker jag verkligen. Tack så bra. Ha det bra. Hej.